Inte trodde jag att jag skulle vara med så länge. Att jag skulle få fylla 75 och jag skulle få stå på Fredriksdalsteatern. Och det har jag faktiskt bara några människor att tacka för. Och det är, ja, förutom min idol Nils Poppe. Jag minns allt som Nils Poppe gjorde. Utan även min familj. Birgitta, Kalle, Tony. Ja, vi gör allt tillsammans. Ja, nu kan ju folk tro att vi är precis som Colin Nathalie och Helena Bergström, att vi har alltid med barnen i allt. Men vi tycker så mycket om dem. De till och med sover mellan mig och Tony på nätterna. Nu ska vi få höra Nils Poppe som soldat. Boom. Ja, det ska vi!